Nästa. Till en konsert kan man köpa biljetter i två olika prislägen. En kväll fick man in 25 200 kronor och hade då sålt 120 dyra biljetter och 50 billiga. Så vi antar först billiga. B, billiga. Och sen dyra, D. En annan kväll sålde man 150 dyra och 25 billiga biljetter och fick då in 27 000 kronor. Vad kostade biljetterna? Ska vi titta. Dyra nu då, så 50 billiga är därmed 120 dyra är lika med 25 200. Och den andra, 25 billiga är därmed 150 dyra är lika med 27 000. Ska jag gå dubbelkolla bara. 120 dyra, 50 och sen 150 dyra och sen 25 billiga. Det är vår ekonomisystem. Vad ni kan göra är förenkla allting så att det blir inte så mycket. Nollor och sånt. Så om jag skulle förenkla allt med 10, det första, den här. Om jag skulle dividera allt med den här med 10. Så får jag 5D. Är därmed 12D är lika med 2520. Lite enklare i alla fall. Och den andra, om jag skulle dividera allt den här med. Ja då, det skulle vi göra också med 10. Det går bra också. Dividera med 10, dividera med 10. Då har vi 2,5b. Är därmed 15. D är lika med 2700. Och det blir lite enklare. Vad kan vi göra nu? Vad vi kan göra är additionsmetoden. Multiplicerar jag det med 2. Så får jag 5b. Är därmed 12d. Är lika med 2520. Och sen får jag negativ 5b. Så tar jag med 30d är lika med 5400. Negativ då. Då får vi den här är 0. Då blir det negativ 18d är lika med 5400. Så tar jag här med 2520. Så är det 2880. Negativ. Dividerar vi negativ. Med negativ 18 så har vi D lika med, då är det redan 18, 160 kronor per biljett då. Det är dyrare variant. Billigare variant nu då, ska vi använda, så har vi 5B, är det redan 12D, är lika med 2520. Så har vi 5b, är därmed 12 multiplicerat med 160, är lika med 2520. Så om vi multiplicerar eller subtraherar båda led med 1000 då, 1000, samma färg ska det vara, 1920, alltså 12 multiplicerat med 160 är 1920. Så att den här är 0. Så har vi 5b är lika med 0. 0. 600 då. Det är där med 5. Det är där med 5. Så har vi b. Den billiga är variant. Nu det är 120 kronor. Så hur mycket kostar de? 120 kronor och 160 kronor.